Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mönster. Okej, så om du vill hänga med, du kan hitta den i sidan 68 i boken Matematik Grundvux delkurs 3. Okej, ska vi titta. Vad betyder mönster? Mönster har någonting att göra med att vi följer en viss riktning på något sätt. Så till exempel jag ser att till exempel jag har så, sen så och sen så. Sen går jag tillbaka igen. Då fattar du att den nästa redan är rund och sen kors igen och sen punkt. Och det fortsätter. Det är den som heter mönster. Det fortsätter och fortsätter. Okej, till exempel nu, om vi tittar på det här exempel nu då. Så vi har tändstickor. Det är figur 1. Hur många tändstickor du ser? Det var 3. Okej. Figur 2. Hur många tändstickor du ser? Det var 5. Och figur 2 menar det. Figur 3 så har vi 7. Så ser jag att det kan vara till nästa är 9 tändstickor. Ska vi titta om det är sant? Så har jag 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7 och sen 8, 9. Det var 9. Okej, så ser jag att den differensen är jag har 2. 2 där och sen 2 där. Då vet jag redan. Så det menar man att differensen är är 9 minus 7. Det är ju 2. Det är samma. 5 minus 3. Det är också 2. Så där differensen är 2. Okej, ska vi titta några exempel till? Här är det. Hur många tändstickor är det i figur 4? Så figur 1 är ju 5. Hoppas jag är det. 1, 2, 3, 4, 5. Och figur 2 är ju 9. Så 5, 6, 7, 8, 9. Och jag kan förstå redan att det här är 13. Och vi räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 11, 12, 13. Och figur 4, vad tror du? Om man räknar på differensen så har vi 4 där och 4 där också. Så i figur 4, det ska vara plus 4. Så är det 17. I figur 5, plus 4, det är 21. Figur 6, plus 4, 25. Figur 7, plus 4, 29. Figur 8 plus 4, 33. Ja. Så i sexan, i figur 6, F4 är ju, vad sa vi, 17. I figur 6 är ju 25. I figur 8 är ju 33. Bara addera 4, 4, 4 hela tiden. Mer exempel. Här har vi 1, 3, 9, 27. Och sen vad blir nästa då? Okej. Så har vi den här. 3 gånger 1. 3 gånger 3. Okej. Och sen den här 3 gånger 3 gånger 3. Så det måste vara den här. 3 gånger 3. Gånger 3, gånger 3. Det måste vara 81. Ska titta här. Det är ju plus, nej, minus 1 menade jag. Vi subtraherar med minus 1 där. Och sen minus 2. Sen minus 3. Jag kan tänka att det nästa är minus 4. Inte minus 3 igen. Minus 4. Så det måste vara det här är 10. Okej, men ibland så ger de den här uttrycket.
Då kommer uttrycket. Så fråga är, i en talföljd kan talen räknas med uttrycket 4, 1 minus 3, där n är 1, 2 och så vidare. Och ja, vi har, vilka är de tre första talen? Så 1, 2, 3, det är vår n. Så vi tittar på 4 multiplicerat med 1, subtraherar med 3, det måste vara 1. 4 gånger 1 är ju 4, subtraherar med 3 är ju 1. Sen har vi 4 multiplicerat med 2, subtraherar med 3, så är det 8 subtraherar med 3, vad blir det då? Det är 5. Nästa, 4 multiplicerat med 3, subtraherar med 3, då har vi 9. 12 subtraherar med 3 är ju 9. Så de tre första talen är 1, 5 och 9. Och frågan är, vilken är differensen i talföljden? Då kan vi titta på 5 subtraherar med 1, det är ju 4. Det är samma sak också med 9 subtraherar med 4. Det är med 5 menade jag. Det är det också 4. Så tar man plus 4 där, plus 4 där. Okej. Några exempel till. Här är det. Med uttrycket 5n därmed 3 kan du räkna ut talen i en talföljd. Uttrycket är n är lika med 1, n är lika med 2 och så vidare. Så i A där nu har vi vilket tal är det åttonde i talföljden. Talföljden. Så kan vi göra så här. Vi har 5n därmed 3. Vi har åttonde, det betyder n är lika med 8. Så har vi 5 multiplicerat med 8, därmed 3. Så har vi 40, därmed 3. Det är ju 43. B. Talet 63 finns med i talföljden. Som vilket nummer då? Ja, vi har ju 43 redan, är det ju 8. Så om vi kan tänka oss 10 då. Så 5 multiplicerar med 10 är därmed 3, är 53, det går inte. Om vi tar 12 då. 5 multiplicerar med 12 är därmed 3. Det är ju 5 multiplicerar med 12 är ju 60 är därmed 3. Det är 63. Så vilket nummer är det? Det är n är lika med 12. Man kan lösa den här genom att använda ekvation. Jag vet att vi har inte gått igenom ekvation än. Men vi ska göra ändå med ekvation. Jag ska ta bort den. Så har vi 5n är därmed 3 är lika med 63. Om jag skulle subtrahera båda led med 3 så har jag 5n är lika med 60. Dividerar jag båda led med 5. Jag kommer inte förklara just nu, men när vi har ekvation så går jag igenom den. Så är jag 12. Okej, förlåt för det. Någon har ringt. Så n är lika med 12. Okej, vi fortsätter några exempel till. Titta på den här talföljden. Det står här 1, 4, 7, 10, 13. Vilket av uttrycken visar hur talen i talföljden kan räknas fram. Det finns två sätt ni kan göra här. Jag ska ta den lite. Ja, det finns ju olika sätt. Okej. Till exempel, jag har 2n. Så tar jag med 1 är lika med 1. Nej, jo. Så om jag har 2 multiplicerat med 1, jag tänker på den här. Minus 1 är lika med 1. Jo, det funkar ju. Okej. Men om jag skulle ha 2 multiplicerat med 2, så tar jag med 1. Det är ju inte 4, det är ju 3. Så det betyder att det funkar inte med den. Den andra är ju 3n, så 3 med 2. Så 3 multiplicerar med 1, så 3 med 2 är lika med 1. Och sen 3 multiplicerar med 2, så 3 med 2 är lika med 4. Det funkar. Sen 3 multiplicerar med 3, så 3 med
två är sju. Det funkar. Det betyder det är ju den här just nu. Vi ska titta på 4n subtraherar med 3. Sorry, 4 multiplicerar med 1 minus 3 är lika med 1. Det funkar. 4 multiplicerar med 2 subtraherar med 3. Det är ju 5. 4 multiplicerar med 2 är 8. Subtraherar med 3 är ju 5. Så den funkar inte. Ett annat är att ni ska titta på differensen. Differensen är ju addera med 3 där, addera med 3, addera med 3, addera med 3. Och var hittar jag trean då? Där är ju trean. Så de här differensen man hittar i 3 bredvid n. När man har den så vet man redan att det är svaret. Men den här funkar jättebra också. Okej. Sista exemplen då. Här har vi antalet rutor bildar ett mönster. Vilket av uttrycken visar hur du kan räkna ut antalet rutor? Så vi ska titta igen. Vi har 5 där och sen vi har 9 där. Och sen vi har 13 där kanske. Vi får se. Ja, och sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. Okej, så 13. Som jag sa här, jag ska titta på differensen. Så här vet jag att det är addera med 4, addera med 4. Så jag vet redan att det här är svaret. Okej, hur vet jag det? Ska vi titta. Vi har 4 multiplicerat med 1, addera med 1 är lika med 5. Det funkar ju. Där är 5. Sen vi 4 multiplicerar med 2 addera med 1 är ju 9. Det funkar också. Och sen 4 multiplicerar med 3 addera med 1 är ju 13. Det funkade också. Så det här är svaret. B. Hur många rutor är det i figur 50? Så om man har gjort det rätt här, om man har gjort det rätt, så är det 4 multiplicerar med 50 addera med 1, så är vi 200, 201. Så det finns 201 rutor i figur 50. Så mönster kanske är det inte det lättaste. Kanske det, du har inte jobbat med det här innan. Men det måste vi gå igenom och du måste lära dig. Och när du har tittat på min genomgång, om du har inte förstått första gången, du kan repetera en gång till. Och sen går du till sidan 68 till 72 och göra uppgifterna 46 till 72. Okej? Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.